får du? Den tårtan. Oh my god, den var snälla. Nästa. Nej. Nej tack. Don't run away. Det räcker ju. Jo. Men vi vet inte ska vara artist, du kan inte vara politiker. Du går inte. Det är mycket dålig kombination. En artist ska vara politiker. Kan du inte stava det? Vad ska jag skriva? Don't walk away. Run away. Nej, man har rätta. Man ska säga away igen. Ja, yeah. Skriv. Där, perfekt. Okej, nästa. Nästa. Don't walk away. Yes. Come and say hey. My music is in play. I can rap this day. Kan jag ha någonting med också? Jag kan också det. Ja. Okej. Kom dansa med oss. Fortsätt fantisera själv. Jag kan ge dig en ledtråd så. Alltså typ när man ska presentera. Det som kommer på Facebook där göra på. Sen kommer på senare på. Du kan skriva på svenska också. Det går lite bra. Manna, någonting med den coola dansen ska göra. Jag vet. Hey, beautiful day, Beyoncé. Hey, beautiful day, Beyoncé. Vad är Beyoncé, man? Jag säger nog med Beyoncé, för de ska kanske Beyoncé. Ja, men det är inte helt hundra än, alltså. Vi kan ändra sig. Ja, du är beautiful day, precis som Beyoncé. Du ska inte avslöja. Hallå, är det så här? Kan man säga så här? You can't walk out this day.